Bøn for verdens nød av Zacharias Topelius. Du gav, Herre, ditt överflöd, ett älskat hem och ett dagligt bröd. Frid, hälsa, glädje och helga orden. Nu ber jag för all sorg på jorden. För de olyckliga utan tal, för den som kvida i hungerns kval, för den som frysa i vinternatten, för den som sjunka i havets vatten, för den som smäkta i öknens sand, för den som flykta för eld och brand, för den som vandra med tiggarstavar, för den som gråta på kära gravar, för alla sjuka i sömnlös kväll, för alla fångar i järn och säld, för de landsflyktiga, de fördrivna, de faderlösa, de övergivna, för den som sörjer sitt fosterland, för slaven under sin döbels hand, för de förtryckta, de skuldlöst dömda, för de förskjutna och de förglömda, för dem som dig, Herre Jesu Krist, har aldrig känt eller tidigt mist, för alla sorgsna, för alla arma, Gud över dem dig i nåd förbarma.